Hej, jag är smart. Är du smart? Här är min senaste uppfinning som jag sa att jag skulle... Eller inte min senaste... Jag gjorde den här när jag var född. Nej, när jag låg i mammas mage. Hör ni vad jag säger? I mammas mage. Nu ska vi se. Så där. Ser ni mig? Bra. En dator. Ja, vad gör man med en dator? Vad tror ni att man använder en dator för? Jo, för att kolla saker ut på internet. Eller man kan sitta och spela spel. Som jag gör hela dagarna. Fast jag innehar också. Jag sparar lite tid för att göra uppfinningar också. Nu ska vi se här. Då ska man starta datorn. Då klickar man på en knapp. Se. Det här är ganska ny prototyp som jag gjort. Jo, då har jag uppfunnit den här när jag var född. För den här är ganska ny. Är det från 2007? Då startar man skärmen då. Oj, jävlar. Nu är skärmen startad. Oj, det här är en gammaldags skärm, men jag hittar inte min nya skärm. Alltså en platt skärm. Fönster. Då måste jag skaka på musen. Skaka på musen, så jag tror jag kommer fram snart. Ja, där, kolla. Windows, det är någonting jag tjänar mycket pengar på. Pippi Långstrump, jag gillar Pippi Långstrump när jag var liten så. Min kod är ska vi se här. Nu när jag kom på den här uppfinningen här. Så ska man använda den här för att göra saker. Man får akta sig för virus. Det är någon sjukdom inuti datorerna som flyger runt i världen. Det tycker jag är konstigt. Ska vi se. Är något fel med datorn? Aha! Vilket stöt. Ja, man kan få stöt faktiskt ibland av en dator. Bara man hittar vid en vatten nu. Vet du vad som händer om man häver vatten i? Det är kortslutning. Kortslutning är en uppfinning som jag själv har kommit på. Hur jag kom på den vet jag faktiskt inte. För jag råkar hälla vatten på el. Och el kommer ju från... Jag vet inte Norden var det kommer ifrån. Nu ska vi se här. Vi klickar på en sak som heter internet. Vet ni vad internet är? Ja, det vet ni säkert. För många av er i världen har säkert sitter vid internet. För den här filmen finns ute på en sida som är uppfunnen som heter YouTube. Ja... Jag uppfinner allting kan man säga, för jag är liksom världens databas, jag kan allting. Vi går in här, så går vi in på en sak som heter YouTube. YouTube. Ska vi se här. Jaha. Se om jag kan logga in kanske. Jag har en egen YouTube-account. Med mitt egna namn faktiskt. De heter Ragnar. Ragnar Svensson. Ragnar Svensson heter jag. Men Ragnar heter min. Ragnar 94. För jag är född 94. Ska vi se. Min kod är din mamma. Fast det är inte min kod. För min mamma uppfann ju datorn. Säger allihopa. Fast det är ju fel. Oj, Weezy Waiter, min kompis från Chicago har gjort en film som heter A Coffee Story. Jag tycker det är synd för hans kaffe är slut. Och då behöver han faktiskt gå och köpa en uppfinning som jag själv har gjort. Ja, någonting uppfinning som jag själv har gjort faktiskt. Vet du vad jag har gjort för uppfinning? Kaffe! Kaffe behöver man för att hålla sig vaken. Typ som Weezy Waiter behöver ibland. Weezy Waiter, han, här har ni hans... ni kan gå in på hans hemsida om ni vill. Jag bara lägger in en text här. Ja, Weezy Waiter, han är riktigt häftig snubbe. Men i alla fall, när man kollar på ett klipp ute på YouTube. Som ni kan göra på mig nu just nu. För jag har en egen YouTube-account. Klickar man på play. Play är en knapp här.
Och så klickar man på här. 5 plus och favoriter. Kolla här. Han, ja, det är något fel med kameran. Man kan inte filma mot skärmar som jag uppförde själv. När jag uppfann den här saken, skärmar, då tänkte jag på TV. Och då fick jag fram det här. Att man ska ha en egen liten TV, fast man kan ju saker bara utan att de på TV gör allting själv. Men, ja, min uppfinning, dator, behöver man ju absolut en tangentbord. När man har en tangentbord ska man klicka. Space, så blir det mellanrum. Där. När man klickar på space, då blir det mellanrum. Och om man klickar på enter, blir det enter. Enter, alltså, hör man. Om man skriver en text, typ. Som själv jag kallar mig snillet. Snillet. Så jag klickar på enter för att få fram det här, saker du har sökt på. Ja. Där kom jag. Jag har gjort det film som heter kassettband, julafton, glas, lampa. Den gillar jag mest. För jag uppfann min lampa. Men det är min favorituppfinning, för det behöver man i hemmet för att få ljus. Ja. Ska vi se här. Vi klickar in och kollar på den här. Jag är smart, är du smart? Det låter så jävla fult. Och snällt. Jag som har kämpat med att säga det varje gång för att fråga om du är smart. Men nej då. Det bryr du inte om. Du bryr dig inte om någon annan än dig själv. Men nu när ni vet vad dator och sånt innebär, så gå nu till en affär och köp. Jag vet inte vart ni kan få tag i det. Men om ni ska ha tag i det, så åk till Bollnäs. Bollnäs här är mycket saker. Det är en stad uppfunnen med många robotmänniskor. De trodde att de skulle vinna SM-guld, men det gjorde de inte. Men om ni sitter i Stockholm och kollar, som jag tror vissa gör, typ som de som typ kollar på den här klippen i Stockholm. Stockholm är huvudstaden i Sverige som är uppfunnen. Datorn. Köp en dator i Stockholm. Jag har faktiskt en egen affär som är uppfunnen där. Och det säljer mycket saker som är uppfunnen där. Vi ses någon annan i någon annan film. Vi ses i en annan film, tror jag. Hej då!